Svenskt kött presenterar Gris, skinka. Grisens bakdel består av flera olika delar, sätus, muskulatur och lår. Den kan styckas anatomiskt för att få ut delar som rostbiff, ytterlår, rulle, innanlår och fransyska. För att få ut alla detaljerna anatomiskt vänder man upp undersidan på skinkan. Börja sedan med att putsa rent torra ytor från det stora innanlåret på skinkan. Skär sedan ut innanlåret genom att vika ut den och skär lite lätt i de feta hinnorna för att försöka hitta den naturliga hinnan mellan innanlåret och rullen. Skär nu ut rostbiffen och fransyskan genom att följa de naturliga hinnorna i köttet. Känn efter med fingrarna vår rostbiff och fransyska sitter ihop och lägg sedan ett snitt och dela. Kvar är nu ytterlåret med rullen. Börja med att putsa bort den runda och seniga delen som kallas för läggbit, som är en rest från själva läggen. Köttet är lite hårdare och passar fint som grytkött. Längs med ytterlårets ena långsida sitter rullen. Det är en mör och fin detalj som känns igen på sin cylinderform. Följ rullen anatomiskt och skär ut den från ytterlåret. För lite magrare kött kan man putsa bort lite fett. På innanlårets ovansida sitter en liten kappa, eller ett lock, som putsas bort från innanlåret genom att enkelt följa hinnorna mellan innanlåret och locket. Putsa bort löst kött och eventuellt lite fett. Skär sedan fina skivor av det magra och möra köttet till vineskinka eller schnitzel. Rostbiffen putsas också ren från löst kött och eventuellt fett. Tack vare köttets mörhet och fina smak passar den bra att skära till tunna skivor för till exempel rullader eller lite tjockare biffar. Formen gör den också lämplig som en liten stek. Fransyskan är en rund och hög detalj som består av flera små muskler. På ovansidan sitter triangelbiten som putsas bort och blir till fin färs. På undersidan finns ibland rester och förhårdnader från rörbenet som fransyskan suttit på. Skär bort benresterna med kniven och putsa bort eventuellt fett. Den runda och höga formen gör den till en fin stek. Delar man den längs med mitten får man två lite mindre stekar. Vill man göra en god och saftig gryta passar fransyskan fint att tärnas till lagom stora grytbitar. Ytterlåret känns igen på sin avlånga form. Den kan ha ett rikt lager av utanpåliggande fett som kan putsas bort efter tycke och smak. Längs med ena långsidan går en kraftig sena som med fördel tas bort. För att få en jämnare bit kan man skära bort de tunnare ändarna. Även det lite hårdare ytterlåret passar bra att skiva till schnitzel eller tärnas till lagom stora grytbitar. Ändbitar och puts från skinkan kan strimlas eller malas till fin och mager skinkfärs.